Då är TV Ekvall tillbaka. Varmt välkomna ska ni vara. Och jag är tillbaka i vardagen. Det har ju varit soliga dagar i 3 veckor. Först i Förenade Arabemiraten och Abu Dhabi med januariläget. Och sen på handbolls-VM i Doha i Qatar. Nu är det inte lika soligt längre. Nu vill jag inte ens gå ut ur bilen eftersom det är så vidrigt väder ute. Värsta tänkbara blöt snö och lite blåst och grått och trist. Men det är den 1 februari idag och vi går mot ljusare tider. Och det är en väldigt speciell och väldigt rolig dag. Jag är på väg till TV4-huset just nu. Och där kör vi 2 program som jag tror fotbollsälskare kommer att gilla. Först och främst, klockan 14.00 i TV12 på fotbollskanalen.se så är det ju Old Firm. För första gången på 3 år så möts Glasgow Rangers och Celtic. Detta gör de i en Liga Cup-match. Ni kan kanske inte historien, men kortfattat, Rangers blev ju nedflyttat för 3 år sedan långt ner i divisionerna till division 3 efter oegentligheter, och därför har de inte kunnat bli någon match. Nu har de kämpat sig upp från 3:an till 2:an och är nu i 1:an, den näst högsta divisionen. Där ligger de ganska långt efter Hearts som leder, men är sakta men säkert på väg upp i den högsta skotska divisionen. Glasgow Rangers är ju det lag som har vunnit flest ligatitlar av alla lag i hela Europa, så där hör de väl hemma. Och så möter de alltså ett Celtic med sannolikt John Guidetti från start i en match som har pumpats upp i Skottland. Ni kan ju tänka er själva, det första Old Firm på 3 år. Den stora matchen i Skottland, den enda matchen i Skottland egentligen. Jag har sett några stycken på plats och jag kan säga att det går inte att jämföra med någonting annat. Det är så oerhört stort på många sätt och vis, och framförallt så är det en stämning som är genuin och som är väldigt svår att uppnå någon annanstans i världen just nu. Skulle möjligtvis vara på sina håll i Turkiet, Istanbul, där man har sett några stycken. Några matcher i Tyskland givetvis, tuffa derbyn där. Och i Italien finns det en del El Clasico, ska vi inte glömma, även om det inte är så förbannat genuint alla gånger nu för tiden. Och vi ska absolut inte ta bort de stora matcherna i Norden, AIK Djurgården, AIK Hammarby kanske, Djurgården Hammarby, FC Köpenhamn, Brönnby och några till. Väldigt stora matcher med stark, fin, genuin fotbollsstämning. Så det är en stor och speciell match, för det är kul att det finns en svensk med. Vi minns ju alla Henrik Larsson såklart i Celtic, men också lätt att glömma bort Rangers-spelare som har varit svenska, till exempel Robert Prytz som ju gjorde många säsonger i Glasgow Rangers och blev en stor idol där. Och kanske inte minst Jonas Tern som ju var där under några säsonger och som har gjort det snyggaste svenska målet i ett Old Firm, ett volleyskott i en match mellan Rangers och Celtic alltså, som var helt fantastiskt. Ni kan leta upp det på YouTube. Det är också kul att välkomna just denna Robert Prytz till studion när vi sänder, som alltså har gjort 56 A-landskamper och vunnit guldbollen och en stor Rangers-profil nu tillbaka i Sverige. Lika kul är det att välkomna tillbaka Magnus Hedman, som ju privat, det känner ni säkert till, har gjort lite av samma resa som Rangers egentligen, för att dyka ner i, långt ner i divisionerna, men nu alltså är tillbaka i TV4-huset. Han har ju spelat för Celtic, många matcher där, stått i mål, och det är kul att ta med honom också. Vi sänder från klockan 14.00, det ska bli oerhört kul att se denna match och uppleva denna stämning via TV-rutan, och ni är varmt välkomna att vara med oss. Sen ikväll, då är jag tillbaka i fotbollskanalen Europa, och det är ju, känns ju lika spännande varje gång. Man vet liksom aldrig riktigt vad som händer. Och det känns också kul att göra det här programmet ännu en säsong. Anna Bolin ersatte ju mig förtjänstfullt som vanligt när jag var borta i Doha. Men nu är jag tillbaka alltså och gör det här programmet. Jag vet faktiskt inte ens vilken säsong det vi drar igång. Men vi har verkligen kört i många säsonger. Och egentligen är det ju fantastiskt att så många sitter kvar så sent in på kvällarna som det brukar vara och se det här programmet som vi vet är oerhört uppskattat. Så alldeles strax mot TV4-huset härifrån Strandvägen i Stockholm. Det är inte speciellt långt att köra in i värmen. Mycket härlig fotboll och jag hoppas att ni hänger med. Dels där och dels framöver när vi kör vidare med TV ikväll. Förhoppningsvis slipper jag sitta in i bilen framöver. Den står stilla för övrigt så jag kan lugna alla som tror att jag kör och pratar i mobilen samtidigt. Det gör jag ju förstås inte. Ha det bra, hej då!